Så kan Rasmus åbne. Forsigtigt. Jävlar så fin. Det var fin. Jag vill gråta. Jävlar. Fan, man har lagt ner på den. Aj. Kommer ditt namn där uppe sen. Rasmus. Ups. Nu tittar på Hennings. Det andra, ja det är han, ja. Han är för bra, han. I kill you, tack. Ja. Okej, bra. Den var fin. Flott. Han har målat allt lyser och lampor och allt lyser. Det är ju målat. Inga klisterlekaler. Jävlar. Jävlar, jag är väl jävlar. Duktigt. Ja, det. Sen engelska svensk. Jävlar, vilken tid det måste ta. Så det var när jag räckte den så är den intakt. Synd du ska köra med den. Ja, det skulle jag. Den var så jävla fin. Den tog lång tid. Ja. Er den som Rasmus vil Med have? din mobil. Ja, va? Ska du ta bild med din mobil? Jo, jag måste. Jo då, den är sån här, jag trodde inte den skulle bli så här fin. Har målat detta... Allt målat inifrån. Det ser inte ut som Det det. är inte målat utanför. Det är det som är, du får ju allting baklänges när du ska måla invändigt ut. Ja. Det är jättejobb. Marke. Ja. Ja,